Jag kom ju hit som nybliven lärare, fick ett jobb och blev förälskad i jord. Jag tycker om jord därför att det är nära till allting. Jag kan jobba i verkstaden på förmiddagen och cykla till butiken på eftermiddagen och jobba där. Ja, jag behöver inte planera så mycket. Det tycker jag är fint. Jag har valt att bo i jord för att det är lätt att göra vardag till en bra dag.